där ute. Stärken ändå håller undan för Paulsson i första läget. Paulsson tar tillbaka den, skickar in den bra mot Olsson. Och så räddar Bajo. Svårt att se om det är frispark. Det såg inte ut så det tycker jag. Men alltid när man har armen runt motståndaren är chansen stor att den blåser. Sen en jättefin räddning. Olsson är ju sjukt skicklig på att ta sig in i de här. Sjukt skicklig. Vänster fot från den här positionen istället och då blir det farligare. Andra bollen till Paulsson som skickar in i straffen och blir liggande som skottet. Och räddningen från Vajo är ju helt otrolig i mitten. Attars Kade från 2 meters håll. När det blir kalabalik där inne. Han kanske blir mer träffad än räddar, men han är där ändå Vajo. Attars Kade som får bollen, släpper ut den till Anklev. Anklev in i straffområdet mot bortre stolpen. Olsson! Och så räddar Vajo! Vad är det för räddning? Ja, det är faktiskt en helt sjuk match han har, Vajo. Det är bra gjort av Anklev. Den bollen in är riktigt bra. Touchar finns ingen någon. Sen Olsson på plats. Ja, det är en helt sjuk räddning faktiskt. Och det var att det går mitt på honom, men det är ändå bra att hinna få upp händerna. Han har haft 2 sådana räddningar då, med reflexräddningar när det varit på nära håll. Och han hinner dit dessutom till den bortre stolpen. Tommy Vajo.